gäller på. Vi går hit och ni går dit. Okej. Okay. Var det där? Gå och kolla. Okej. Stanna här och håller vakt. Döda den jävel som gjorde med andra. Va? Var det du som dödade dem? Jag ska också döda dig. Du har ett vapen. Oj, fel. Vem var det? Vem var det som kastade? Det är bra stress.